مملأ ماسخ أمرخلي مملأ وماسخ أمرخلي أجرتا مقولة قاتن دكتور بطرس بليشانا سويدا فقط دكتور. Hej och välkomna mina damer och herrar. För ett folk med en historia fylld av prestationer och bedrifter och som sträcker sig tusentals år tillbaka är 1 april inget skämt. Och finnandet av julet och utvecklingen av den som kallade vi på den här tiden Pythagoras sats är inget skämt. Inte heller Ashur-Panipal-biblioteket och Babylon-hingade trädgårdar. Folk mordat, tvångsförflyttningen och förföljelser av människor från Turkiet till Iran, sedan till Irak och därefter till Syrien för att slutligen hämna i Skövde är verklighet. Denna långa och blodiga vandring är inget skämt. Idag bor mellan 500-600 familjer i södra riket och Skövde. Alla dessa familjer skaffar sig ett nytt liv här. De kämpar och gör vad de kan för att försörja sig och bidra till samhällsutvecklingen. Detta trots att de var tomhänta när de kom hit och ägde bara kläderna de hade på sig. Kära vänner, mina politiker, 1 april är inget skämt. Det är den mest heliga av alla dagar för oss assyrier, assyrier. Det är vår nationella dag. Ursäkta om ni ser den bilden som är i färgen här. Det började de i Syditalien som började fira på det här 1 april. Jag hoppas att vi kan göra samma sak nästa år här i Skövde. Tack så mycket. Hadia kallat om Hakma Mamle. بيجانا سويدان ما قويلة قاتن أرخن خبيبة بشارف مملكة مايا باقض من يقرأ خيدا لازار من جبل سوسيال ديمقراطية باقض أنا من ريمسوف السوري مشان بصبر بس هاي تبسيم رابطي تشيد لاني أخا أنا من جبل سوسيال ديمقراطية نهم هون مثل مني تريه مارغاريتا وفي كارينا أخني تيو خفق وخفدة أنا يتنقو كمون في المدية خفدة ويتنقو بيقنا سنبدا من عندش دي يونسان أنا اللي حلو عصان ويتو بسي مرابة جيدة لن يخا وريشة تاخد رحتة بسي مرابة باقل ميقرا يوان كلف مجبت مدرات باقل يو هاي Jag tror att de flesta känner igen mig, jag känner er alla. Jag tänker tala på svenska, några ord. Det är fantastiskt att ha en sån bakgrund och en sån fantastisk kultur. Ett kultur är ju en färdkost när man förflyttar sig från ett land till ett land. Man tar med sig färdkost eller man gjorde matlåda med sig förr i tiden. För när man kommer väl till mål och när man hamnar i ett land då ska man ha klarat sig under tiden man har hamnat i det här landet. Vi syrianer, assyrier, kaldéer har en fantastisk bakgrund. Det är vi som är egentligen först i civilisationen.
Men alltså det viktigaste tycker jag nu när vi har hamnat i Sverige och i Skövde, vi är kända för att bygga massa templar, massa kyrkor och så lämnar vi bakom oss och så flyttar vi oss till annat land. Men det är viktigt att nu när vi är i Sverige, Sverige är så pass demokratiskt ett bra land som har tagit emot oss på ett underbart sätt. Vi har faktiskt möjlighet att verka i det svenska samhället. Vi måste ta för oss, inte bara bygga, utan vi måste fördjupa oss lite mer i samhället. Vi måste gå in i politiska vägar. Vi måste medverka i de politiska frågorna även där vi bor och där vi verkar. Abuna Barakbor, jag är mycket tacksam för den stunden som jag varit här och sagt de här orden. Jag tackar Anders Johansson som är min kollega från Moderaterna. Tack för er och önskar en assyrisk gott nytt år. هدية كالف أمخاء مملم مقولة قاتن بيتر يوانسون من مدرسة بريد سكولة بشبه بيتر ska vi inkluda lite. Peter Johansson heter jag, jobbar på Rydskolan och jag fick en inbjudan av Kosava här i veckan och jag är väldigt glad att jag tackade ja och att jag har fått delta med er här idag på eran högtid. Väldigt trevligt och lärorikt. Jag tror jag förstår vad mycket av de här talen handlar om, även om jag inte förstår ett ord emellanåt. Och sen är det också väldigt trevligt att få träffa elever, föräldrar och en hel del personal i ett helt annat sammanhang. Vilket vi borde göra lite oftare tror jag. Så ett riktigt gott assyriskt nyår. هذه كانت أم خامم لما قروالة قاتل من أغارتا أنجلا بيكمان من ببلوتيكة أخذوا Tack så mycket för att jag får komma hit och dela ert nyår. Jag heter Ingela Mattman och är stolt medarbetare i Skövde kommun. Jag jobbar med områdesutveckling i den största stadsdelen förutom Skövde, alltså i södra Bahiten. Och jag trivs väldigt bra med mitt arbete där. Jag tycker att det är en fantastisk stadsdel, fantastiska människor och bra kollegor. Jag vill också bjuda in er till den 9 april då vi har öppet hus. Vi jobbar ju mycket i samverkan i södra Berlin. Dels med civilsamhället, med näringslivet och alla de offentliga aktörer som finns där. Så vi har öppet hus och där kommer vi att redovisa lite hur planprogrammet fortsätter. Där vi kommer också att redovisa hur det har branden, den tragiska händelsen som vi alla upplevde här på Timmervägen i Ryd. Vi kommer också att berätta om trygghetsmätningen som har gjorts i hela Skövde, alltså i tre olika delar, centrum, södra Ryd och Skövtorp. Och skolan kommer i sin kafeteria och bjuda på frukostbuffé, alltså en hälsosam frukost. Så ni får uppleva och känna på vad era barn får erbjuds och vad de äter i skolan. Så hjärtligt välkomna dit och det är på alltså den 9 april mellan klockan 5 och klockan 7 på kvällen. Dessutom som vill jag också sälja mig till min kollega Peter här och önska er ett riktigt gott assyriskt nytt år. Tack så mycket.